Nu jävlar får du hålla fan på det dag. Va? Det kommer ju mycket folk och bra stämning ute där. Så förstör inte det här nu. Va? Var kaninjävel själv då för fan? Nej, Åke, nu ska inte du börja vara sann. Nu har du tagit det på dig att vara hajkarnas maskot och då ska du fan vara det. Va? Vad spelar det för roll om jag tar en öl? Du ska inte dricka någonting du Åke. Du vet hur jävla löjlig och larvig du blir. Det blir alls tokigt när du dricker Åke. Har inte du känt det själv? Va? Du ska inte dricka en dröpe. Det är långhet vi möter idag. Nu då är det viktigt att allting stämmer till punkt och pricka. Det kommer bli hur mycket folk som helst. Det är ungar och kärnor och allting. Det jävla laget är ju värdelöst. De har ju förlorat varenda jävla match. Det är fan, det är bara skit. De kan ju inte ens spela en boll. De vet ju om de spelar på tvärn eller på längden. Vad spelar det för roll om jag tar en öl eller en grogg? Matchen kan börja! Fotboll! Här kommer Zlatan! Oj, oj, oj! Oj, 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 vem har vi där och vilken läcker vi? Men det är Carina. Carina, Carina, låt oss dansa i månskenet. Oj, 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 oj. Carina, jag närmar mig. Carina, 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 Carina. Åke, nej, Åke, nej, Åke, lägg av, nej. Life, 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 nu är Åke full igen, life. Han har betalat på bråken med Carina, tror jag. Panna på jävla Carina, helvete, nej, fan. Nej, kliv av, släpp mig. Vad jävla fan, Åke, hålla Carina, helvete, Åke. Max, panna på Carina. Nej, släpp mig, ta bort, släpp mig. Gud, jävel. Max, halvete.